Ärende 159, motionssvar angående byggandet av en gång- och cykelväg utmed väg 225 mellan Ösmo och Spångbro. Och den här är skriven av Lena Davgård, Sorunda Nett. Ja, det här har ju varit frågor, eller frågor kopplade till väg 225 är ju uppe ganska ofta i fullmäktige. Ja, det, särskilt när det då handlar om gång- och cykelvägar. Så, och i och för sig så finns det naturligtvis hos alla en vilja om att verka för att förbättra 225-man. Men här kommer ju också då Trafikverket in i bilden. Så det är ju inte enbart en kommunal fråga. Dessutom när det handlar om gång- och cykelväg så är det också en markägarfråga. Och det finns ju också, jag kan se nu, ändå möjligheter att så småningom kunna åstadkomma med gång- och cykelvägar. Men det handlar i en del fall både om ett samarbete med Trafikverket och naturligtvis medgivande av markägare. Mm. Nu är vi på motionssvar. Paragraf 159. Svar på motion om byggande av gång- och cykelväg ut med väg 225 mellan Ösmo och Spångbro. Lena Davgård och Bjerte Ole, varsågod. Till att börja med vill jag tacka för svaret, även om jag av naturliga skäl inte är särskilt nöjd. Jag måste börja på samma sätt som jag började med den motionen om gång- och cykelväg vi behandlade på förra fullmäktige. Nämligen att kommunfullmäktige har beslutat att det ska vara enkelt och säkert att gå och cykla i hela kommunen. Ut med väg 225 så är det allt annat än vare sig enkelt eller framförallt inte säkert. Jag har tittat lite grann på de svar som Nynäshamns naturskyddsförening fick in på sin enkät ifrån de olika partierna i samband med kommunalvalet 2010, det vill säga förra valet. Det var ju vad vi då lovade att göra under den här mandatperioden, alla vi som är politiska partier. Då har de i sin enkät ställt en fråga som lyder så här. Kommer ert parti att verka för att en cykelbana är byggd mellan Ösmo och Spångbro senast 2014? Och med tanke på att motionen behandlas idag och det tar en viss tid att bygga en gång- och cykelväg och framförallt planera den och särskilt om Trafikverket ska vara inblandade så får man väl anse att det svaret som blir på motionen ikväll är också det svaret som kommer att bli 2014. På den här frågan då ifrån Nynäshamns naturskyddsförening så var det 8 av 9 partier som svarade ja. Sverigedemokraterna besvarade inte enkäten så deras svar är inte alls med. Folkpartiet, de har mycket problem med markägarna. En av svårigheterna med att anlägga en gång- och cykelväg längs 225-an och Tungestavägen är förhandlingarna med markägarna. Detta gör att vi inte nu kan lova att gång- och cykelvägarna är klara under nästa period. Miljöpartiet har svarat vet ej och det var det som då var 8 av 9. Sen finns det en fråga till som är av intresse för den här motionen. Och det är en annan fråga då som ställdes i enkäten från Nynäshamns naturskyddsförening. Anser ni att kommunala pengar ska satsas på att bygga cykelbanor längs övriga allmänna vägar inom kommunen? Då svarade 7 av 9 partier ja. Sverigedemokraterna besvarade inte enkäten. Och undantaget var Moderaterna, de svarade nej. Kommunalt ägda, ja. Icke-kommunalt ägda diskuteras. Miljöpartiet svarade vet ej. Moderaterna hade trots då det svaret på den här enkäten så hade de väldigt fina skyltar i samband med valrörelsen där de kräver gång- och cykelväg mellan Ösmo och Spångbro. Det verkar lite bortglömt nu tycker jag när vi behandlar den här motionen. Sen är det ju så här att kommunen, i det här svaret har jag fått veta att kommunen ansöker bara om medfinansiering för kommunala vägar för att Trafikverket har ansvaret för allt annat. Men egentligen är det ju så att kommunen har ansvar just för de kommunala vägarna och borde egentligen ta hela sitt ansvar för de kommunala vägarna så att man kunde ansöka om medfinansiering av Trafikverket på de andra vägarna. Trafikverket gör ingen medfinansiering som är större än 50%, så att resultatet av den här diskussionen och det här sättet att hantera frågan är att det inte blir några gång- och cykelvägar som inte är på kommunala vägar helt enkelt med den här strategin.
Sen får jag också svaret då att det ska vara en förbättringsåtgärder på väg 225. Ja, jo, det är nog riktigt och det är synnerligen stort behov av det. Men det är ju faktiskt så här att Norviks hamn har ju kommit en bit på väg. Det är fortfarande inte klart, för tillståndet ska vara klara, att det blir en hamn. Men man måste ju tänka sig hur det scenariot blir då på väg 225. Vägverket säger ju nej till att på något sätt göra några begränsningar, för det går inte, det kan man inte göra. Vi har haft möte med dem så tidigt som 2007 och de har inte ändrat uppfattning sedan dess, vad jag förstår. Så vi får ju acceptera att en hel del av den trafiken som kommer ifrån och till Norvik kommer att gå på väg 225, beroende på att den vägen är kortare och billigare för de utländska långtradarchaufförerna och deras bolag. Det är faktiskt så här att man räknar ju med en dubblering av antalet fordon på väg 225 om Norviks byggs. Och det är en dubblering, då får man, alltså man kan ju inte riktigt föreställa, ja, 400 000 och gånger två och sådär, det blir lite svårt att tänka sig. Men om man nu tänker sig hur det är på E4, då kan jag säga att det är ett fordon i minuten och det är jämförbart med E4. Så kan det bli på väg 225 och det kommer att bli det. Alltså jag kan inte ens se hur man ska komma över väg 225 när det kommer en långtradare och andra fordon i minuten. Inte ens det kan jag se. Och att man då säger nej till den här typen av gång- och cykelväg på en av Sveriges mest 50 mest farliga vägar, det är för mig en fullständig gåta. Jag har också fått i det här svaret att man ska ta fram en prioritering, vilka gång- och cykelvägar som är prioriterade i Ösmo och Sorunda. Men jag skulle vilja ha en prioritering för hela kommunen. För jag tycker en stor brist med den gång- och cykelplanen som finns idag är att man prioriterar kommundelsvis. Det heter 1A och B och C och 2 och så vidare i Ösmo för sig, Sorunda för sig och Nynäshamn för sig. Och då kan man aldrig se var den egentliga prioriteringen finns. Jag yrkar bifall till den här motionen som ni förstår, och jag kan inte alls förstå hur man kan göra någonting annat. Tack. Det är inget parti som är emot det som Lena säger. Alla partier jobbar med sina riksdagspartier, sina partier som vi har i länsstyrelsen, för att förbättra standarden på väg 225. Det är ingen i denna sal som är emot detta. Vi har jobbat frenetiskt med Vägverket på sin tid och Trafikverket nu och med Länsstyrelsen. Och det är som Lena säger, där har hon en poäng. Och det är att nu när Norvik blir, när det blir slut om Norvik och alla tillstånden är klara, då kommer man att kunna lätta på penningpungen när det gäller väganslagen hit ner. Och den första sträckan vi bör bygga om på väg 225, det är sträckan mellan Ösmo och förbi Spångbro. Och naturligtvis ska vi arbeta på den nya sträckan, att vi får en gång- och cykelväg i anslutning till den vägen. Men att bygga den nu i den här riktningen eller i den längden som finns nu, det är ganska onödigt. Jag tror att ett beslut om väg 225 kommer ifrån Länsstyrelsen före 2015. Och jag säger än en gång detta med tekniken. GPS:erna gör att utländska chaufförer tar de närmaste vägarna. Och det jag verkligen är orolig för, det är när man börjar köra över Segersäng och Spångbro. Där har vi ett gemensamt problem som vi ska också jobba med. Bifall till kommunstyrelsens förslag. Ja, jag tänkte börja med det sista. Jag hade inte tänkt ta upp Segersäng i den här diskussionen, men eftersom Leif gjorde det så skulle jag ju verkligen hålla med om det Leif säger. Samtidigt undrar jag då varför det inte kan bli 30 där om det är så stort problem, vilket ju faktiskt är. Och det kan ju kommunen faktiskt besluta om, men har inte gjort det. I de här handlingarna står det ju så här också, och det är ju det som skrämmer mig väldigt.
Jag menar, det handlar om att det tar några år att bygga den här gång- och cykelvägen. Och det är ganska mycket trafik som är annalkande ganska snart i förhållande. Dels är det ju så att den här omdragningen, den beryktade av väg 225, den är ju inte så omfattande som man låter påskina, för det är ytterst få sträckor som är berörda av den omdragningen. Och då innebär ju inte att man får bygga om hela den här gång- och cykelvägen. Det kanske till och med skulle vara så att den skulle kunna ligga kvar, för det är inte speciellt långt emellan vägen och gång- och cykelvägen. Men det som står i det här svaret också, som är så skrämmande, det är att det står att utifrån dessa förutsättningar bedöms en utbyggnad enligt motionen inte vara aktuell inom överskådlig tid. Det är ni. Bifall till motionen. Ja, herr ordförande, än en gång Lena, så är det att vi är överens i sak. Och det är att vi får lägga ner allt krut och vi får göra det gemensamt från varje parti, att vi påverkar myndigheterna. Och jag menar, Lena, att säga att den här vägreservatet som jag har visat för Lena och för Sorunda, det är ett förslag som kom 1992. Jag är övertygad, när vi lägger det slutliga förslaget så kanske vi har, precis som på väg 273, att det kan vara en 7-8 olika vägdragningsförslag. Och det är mycket också upp att vi måste förhandla, inte vi men Trafikverket, förhandla med de som äger markerna. Är vi då redo för beslut? Under debatten har vi ska bifall vad kommunstyrelsen föreslår av Leif Stenqvist, ledad av för att yrka bifall till motionen. Är det rätt uppfattat? Kan vi ställa dem mot varandra? Bifalles på sätt som kommunstyrelsen föreslår. Bifalles motionen. Jag finner att fullmäktige beslutar bifalla på ett sätt som kommunstyrelsen föreslår. Vi noterar den reservationen.